Tjena, jag, Jamie, Johan och Hannes tänkte svara lite på era frågor om P20 i landslaget som vi var på förra veckan, va? Förra veckan. Var ni nervösa när ni fick reda på att ni skulle spela? Nej, egentligen inte jättemycket, för vi hade ju 2 träningsdagar innan första matchen, så man hade ju lite föraning om hur vi skulle spela. Mm. Så då hade man ju tid att ladda upp, men det är klart det är alltid nervöst. Skicka mycket. Jag var väl lite mer nervös än jag brukar vara inför match, med tanke på min första landskamp. Men det går väldigt snabbt, någon 5-10 minuter när matchen har börjat, sen så är man som vanligt igen. Så det är lite grann, men inte överdrivet. Alltså jag var väl lite nervös, det låg väl en anspänning där innan matchen. Sen när man väl började värma upp och komma igång så kändes det som vanligt igen. Så lite nervös ska man väl vara, men det var inget speciellt egentligen. Okej, hur brukar ni förbereda er inför varje match? Ja, Jamie, hur förbereder du dig? Ja, jag vaknar väl som vanligt. Sen så hade vi gemensam frukost. Så vi käkade frukost, sen så försöker jag gå upp i rummet igen, ta en liten nap. Sen försöka köra någon form av föraktivering. Käka bra, mycket kolhydrater så jag orkar springa i 90 minuter. Sen bara försöka inte ha fokus allt för långt innan, utan när man väl kommer dit så är det match och då fokuserar man till 100%. Ja, men jag har väl lite samma som Jamie. Försöker vila så mycket som möjligt när matcherna är lite på eftermiddagen eller på kvällen. Käka 3-3,5 timme innan. Ja, och vila och slappna av så mycket som möjligt. Johan, frågan. Ja, just det. Jag har väl ganska likadant som er två, men att det börjar väl egentligen typ redan dagen innan att man laddar upp med mycket vatten liksom, så att man har bra vätskebalans till dagen efter. Blåbär käkar jag också inför varje match, jag vet inte varför, men det är en rutin. Sen sova bra, vakna upp, käka bra frukost, oftast gröt, sen upp på rummet, läsa lite, ta en nap, komma ner, käka lunch och sen ja, sitta och lyssna på musik, komma in i en rytm liksom. Och sen har vi samling och sen är det match, så det är oftast samma och det funkar bra för mig. Hur är tempot om ni jämför spelet i Allsvenskan med landslaget P20? Det är högre nivå i Allsvenskan, det är det. Men sen är det klart att det är bra spelare. De som är i landslaget har gjort någonting rätt för att komma med det, så det är klart att det är bra spelare. Men tempot i Allsvenskan skulle jag säga, det är högre. Mer fysiskt och det går lite snabbare. Så det är tuffare i Allsvenskan, men det är absolut inte lätt i landslaget. Nej, men jag håller väl med Johan. Det är bättre tempo i Allsvenskan. Sen så... Det är många duktiga spelare, absolut, men det är mer rutin och smarta spelare i Allsvenskan. Fler spelare som har mycket, mycket allsvenska matcher och spelar i många klubbar. Men absolut, det var jättebra nivå i P20-landslaget också, tycker jag. Jag håller med. Det är väl lite svårare i landslaget eftersom det är många spelare från olika lag, inte så mycket tid att träna ihop sig om man jämför med Allsvenskan där folk har, eller vi har 4-5 månaders försäsong och 11 månaders säsong, så det är helt klart annat i Allsvenskan. Men det var kul att få spela med andra spelare och möta internationellt motstånd. Vad var största lärdomen ni fick med er av lägret? Största lärdomen jag tar med mig, det är väl att det är en väldigt stor morot liksom att komma med i landslaget. Man blir väldigt inspirerad att fortsätta jobba hårt här och slita på och att få såna här belöningar. Det känns jätteroligt att verkligen få leva som ett proffs 24 timmar om dygnet. Att bra käk, bra anläggningar, bra fotboll. Så det är väl det jag tar med mig, att man vill jobba hårdare när man kommer hem liksom. Ja, jag håller med Johan. Det är häftigt att spela för sitt land, och för mig var det första gången jag fick spela landskamp
Så det var speciellt såklart. Och det är något man vill göra igen liksom. Så det, man tar med sig hem, får med sig självförtroende därifrån och jobbar ännu hårdare när man kommer ner här på studan varje dag. Jag håller väl med de här två också. Att det är kul att komma med till landslaget. Stå där vid nationalsången. Det är väldigt coolt. Och samma för mig så var det första gången. Det var kul också att förlera två matcher. Det är alltid kul. Och väldigt kul att träffa nya personer. Och även att man kände Hannes och Johan. Det var också kul. Väldigt, väldigt roligt bara. Allting. Okej, Johan. Frågan är väl främst till dig. Från en spelare i laget faktiskt. Hörde något om att Johans kudde började lysa och blixtra mitt i natten? Stämmer det? Kort svar ja. Det här var dagen efter match, så jag hade väl sovit 3-4 timmar. Skulle jag lägga mig, la ner huvudet på kudden och så blixtrade det till. Jag tänkte det där är inte normalt, så jag sätter mig upp, trycker på kudden och exakt samma sak händer igen. Den blixtrar till, alltså den lyser upp, min kudde lyser upp. Och eftersom jag hade sovit så lite så trodde jag att jag var i någon dröm eller att jag hallucinerade eller någonting. Så jag sa till min rumskamrat, jag sa Erik ser du här? Och han sa ja. Vi fick totalt flipp liksom, visste inte vad vi skulle göra, kasta bort kudden från sängen. Berättade det här till de här två dagen efter. De trodde inte på oss klart. Sen 12 på kvällen kom jag springande i kallingar till deras rum, knackade på, de här blev livrädda. Säger att samma sak händer igen, de kommer in och så ser de att det är samma sak igen. Eller? Jag kan säga, kudden blixtrar ingenting. Ja, kudden blixtrar så extremt mycket så att vi hade svårt att somna. Det är väl det jag har att säga. Sen om man väljer att tro på det eller inte, det är upp till alla som lyssnar på det här. Men nej, det var något annorlunda med den här kudden. Det var. Du säger ju att den blixtrar. Det hör ju de också. Den blixtrade inte. Det är som att den lyser upp som en måne. Men du såg att den lös? Nej, du tryckte på den. Såg du något? När du blundar, är det svart rum? Och så ska du öppna ögonen typ så här. Då det lyser lite grann, förstår du? Okej, sista frågan. Det handlar inte om landslaget eller Åland där vi var. Utan en fotbollsrelaterad fråga. Hur mycket extra tränade ni innan ni kom upp i proffsnivå? Oj, ja. Utöver de lagträningar man hade så var det väl alltid att man antingen att man stannade kvar extra och körde efter det. Eller att man på sin fritid drog ut och sprang. Eller om man hade någon polare som man körde med extra med. Eller att man gick ner med farsan till planen nära sig och sparkade lite. Så det är klart man körde extra. Det behöver man göra om man vill komma långt. Ja, nej, samma för mig. Jag alltid spelar fotboll på min fritid. Vare sig det är före träningen eller efter träningen, så jag har alltid haft en boll vid fötterna. Jag tror att det har hjälpt mig idag liksom att komma till den nivån jag är på. Så absolut, träna extra, det måste man göra. Som de andra har pratat om, att spela och träna så mycket fotboll som möjligt liksom på rasterna i skolan eller när ni leder på sommarlov och bara gå runt och sparka på bollen och dribbla och passa och ja, vad ni vill, bo med bollen bara. Så blir ni, kommer bli kompis med bollen, då kommer man bli helt okej i fotboll, kan jag lova. Stort tack för frågorna. Hoppas vi ses på söndag här på studion när vi tar emot Göteborg klockan 17:30.